Ja, nu börjar snart festen på Auzirau i Rio. Det är en tradition som går tillbaka till 1978. Den har alltså hållit på i 36 år. Man stänger av gator, det kommer tiotusentals människor, det kommer bli show, fest och musik. Och för att allt ska vara som vanligt så nämner jag också namnet på den mest frekvent medverkande fotbollsspelaren i mina reportage, Maradona.